och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Och idag så ska vi, jag ska sätta igång en WarioCats Scourge Animation Tribute. Men bara varning och lite grejer jag vill säga först. Shadowing har gjort den här. Och gjort. Jag tror det har varit flera olika som har gjort de själva animationgrejerna. Men jag vet... Det är rolig fakta att veta. Så ni får gärna gå in på hennes kanal. Och sen har vi en lite varning innan. Det här kommer innehålla blod och lite våld och djurdöd. Så jag vill bara varna er för det. Men jag mutar min mic och så sätter vi igång. Så hej då! You didn't think I was done, did ya? Barely just begun having my fun, baby. Some people live for attention, playing the victim. But baby, I was born to do the killing. Yeah.
tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Jag hoppas att ni har en jättebra dag. Kolla in på kanalen gärna. Och ja, får vi ses i nästa video. Så hej då!